Rasmus, så har du alltså blivit 18 år. Men i ditt fall så undrar jag om det inte hade varit bra att kvar den gamla myndighetsgränsen. Skämt åsido. Nattens mord är det tredje på tre dagar. Polisen är mycket förtegen om detaljerna kring det här mordet. Och vi närmar oss natt fem. Vem slår han till mot den här gången? Jag har ägnat natten åt att handplocka sex poliser från hela landet för ett specialuppdrag. Jag vill ha de allra bästa i min A-grupp. Det här är Jorgi Chavez. Ge mig namnet! Kerstin Holm. Det är samma sak. Ja. Arto Söderstedt. Vem som helst som pressas över en viss gräns ska vara ganska så irrationell. Gunnar Nyberg. Polis! Och Viggo Nordlander. Du är den sista. Är du intresserad? Vad säger du? Håll Hjelm-Riksgren. Internt kallas ni för A-gruppen. Ni är direkt underställda Rikskrim och kan utnyttja alla deras resurser. Jag blir sen. Ni får käka utan mig. Så jävla genomskinligt alltså. Vadå? Att vi inte har rört oss ur fläcken sen vi drog igång det här. Jag försöker hålla ihop en familj här, men kanske du är helt ointresserad. Jag vet inte om du är medveten om allvaret i det här. Alla människor har en brytpunkt. Även du och jag. Jävel! Antingen tar vi honom. Eller också kan vi söka jobb på något privat vaktbolag.